Välkomna. Ja, i natt vann den svenska regissören Malik Bendjellul en Oscar för bästa dokumentärfilm för Searching for Sugar Man. Varför är den här mannen så arg? Hitler föremål för tusentals parodier. It was so hilarious seeing Hitler rant about something that was so inappropriate. Hur kommer det sig att det är så svårt att motstå att driva med honom? Vi kommer ju aldrig bli färdiga med Hitler om inte vi kan lära oss att skratta åt honom. Where do you say that's enough? Det är inte den vackraste platsen i Berlin, men det är en stridström av människor som hela tiden kommer hit för att se den plats där Führerbunkern låg. Det ställe där Hitler tillbringade de sista dagarna i livet. Och det ställe som är temat för filmen Undergången, det är Untergang. En film som hade premiär för 8 år sedan, som å ena sidan direkt såg som ett mästerverk, å andra sidan anklagades för att göra monstret Hitler mänsklig. Men på det hela taget så var det en stor framgång. Den vann massor av priser och allt var som det skulle. Sen uppfann någon YouTube. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer sind Sie? Das hier ist Magen! Sie meinen Befehl zu Ihren Zeichen! Das ist einfach gekommen. Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Bakom filmen Undergången står ett litet bolag som heter Konstantin Film som håller till i München. I flera år så har de bedrivit ett lågintensivt krig mot parodimakarna och ibland till och med försökt att rensa bort dem från nätet. Samtidigt har de som gör de här parodierna gått från att vara ett gäng glada amatörer till att bli ett relativt välorganiserat nätkollektiv som kallar sig Untergangers. Och man kan ju undra vad det är som gäller. Är det upphovsrätten eller rätten att driva med allt och alla? Es ist dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. We're very proud of the movie, obviously. It's been a big success. It's a very good film. Probably the best film about Hitler. Is so well acted. And the movie made over $100 million. That is spectacular. De är rörande överens, den tyske filmproducenten och den brittiske parodimakaren. Filmen Undergången är lysande. Filmen blev en världssuccé bland publik och kritiker. Men någonting i manuset och Bruno Ganz magnifika rolltolkning tillsammans med att YouTube skapas föder någonting nytt. Enligt YouTube-historiker laddades den allra första parodin upp från Argentina i februari 2006 och den följdes snart av flera. Angriff Steiner är inte erfolgt. It was so hilarious seeing Hitler rant about something that was so inappropriate. And it just seemed to turn from something that shouldn't be funny into something that's actually hilarious. Das war ein Befehl!
Hundratals, snart tusentals gör-det-själv-entusiaster spred nu bunkerscenen över världen. Hitler kunde ses rasa över filippinska politiker, parkeringsproblem i Tel Aviv och lyxinredda Stockholmslägenheter. The first, everybody was quite amazed about it, because what an artist always is very happy is if there is a strong reaction. Men det var inte okomplicerat. Skådespelare och andra upphovsmän var inte glada att se sitt arbete spridas gratis och förvanskat. While we were flattered somehow that our movie was getting so much attention, we also were a little bit worried about what, where does it go? There were things like the Holocaust not happening fast enough. So there, it is really a complicated issue. Two or three years ago, we thought it's probably, it is enough. And we started to try to take them down. Och den världsomspännande community som bildats kring parodierna hade fått en riktig fiende. Massor av YouTube-konton stängdes ner, parodier togs bort och laddades upp igen fast spegelvända. Untergangers, som de nu kallar sig, hjälpte varandra, överklagade och svetsade samman som grupp och skapade nya filmer. Unter all aus der rechten Himmel! Das ist der schlimmste Verrat von allen! I mean, a lot of people think that because you make these parodies, that you're some sort of neo-Nazi. But actually, it's a complete opposite. We're just taking the absolute mick out of Hitler and all the rest of them, which he probably would not have liked if he was alive. Men så här om året bytte Konstantin Film fot igen. Nu börjar de lägga annonser på klippen istället. It is substantial money. So we did that, and that's basically where we are today. But I've never actually got any money whatsoever from making them. But yeah, it doesn't really bother me. I still make them even though I don't make any money out of them. Men under de allra senaste veckorna har bolaget börjat plocka bort filmer igen. Och många untergangers känner sig hotade. We haven't threatened anybody yet. We have started to take down the clips that have been edited. Because this is a new quality where, you know, suddenly somebody's re-editing our content. And that makes it even more complicated. Open Gangnam Style! Vielleicht ist Glaube! Glaube! Well, Hitler has Justin Bieber shot and killed. Men nu kommer snart filmbolagets kanske sista drag. En tung attack mot parodimakarna. Actually, we're thinking about doing putting out a DVD with, let's say, the 100 best downfall memes, and we're going to sell it worldwide. It's going to be an interesting case because I'm wondering whether any of the people who subtitled it is going to claim rights to that clips. So we're going with the flow. I wonder which 100 they're going to choose. There's quite a lot to go through. That's going to take some time, actually. Hopefully, they'll have at least one from each, surely. Det finns ju en scen i undergången som de flesta av de här parodierna utgår ifrån. Och vi bestämde oss för att vi skulle plocka isär den scenen i dess minsta beståndsdelar. Och vad fann vi? Jo, det grekiska dramat.
Den här scenen har ju, den är enormt tät och enormt dramatisk. Det är slutskedet av ett krig och det står ett helt folk som blir drabbad av en paranoid människas galenskap. Det är så otroligt tätt och laddat och användbart. Scenen i bunken är dramatiskt briljant. Trots att den bara är 4 minuter lång rymmer den en fulländad berättelse i 3 akter. Det är en typ av scen som brukar komma mot slutet av ett långt drama. Men det som gör filmen Undergången speciell är att den här scenen kommer redan i filmens början och resten av berättelsen handlar om den plågsamma utdragna vägen mot just undergången. Men det första vi förväntar oss då när akt 1 börjar, det är ju att få en introduktion då, så det vi kallar för exposition som introducerar oss till utgångsläget i den här berättelsen. Och här blir det effektivt berättat precis i de allra första bilderna bara. Vi ser direkt kartan, vi är i Berlin. Vi ser en militär som berättar och sammanfattar och pekar ut trupprörelsen. Och vi ser ett svar från hans ledare på andra sidan bordet. Han ger en order nästan i förbigående om att någon Steiner ska ordna det här. Med dem angrepp Steiners vill det alls i ordning komma. Ja, nu kommer alltså den första förändringen som är att vi introducerar ett problem, point of no return. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Alltså i point of no return så rubbas i ordningen. Hitlers underställe här ger ju besked att de kan inte fullfölja hans order. Det går inte, Steiner kommer inte lösa saken. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Nu förväntar vi oss att nu är det en vändpunkt på gång här om vi följer dramaturgin. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Butter. Das war ein Befehl! Vändpunkten blir ju stor och överraskande kan man säga. För nyss var det här gänget tillsammans och plötsligt så ställer sig ledaren och vänder sig mot dem och säger det är ert fel. Förrätta! Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden! I akt 2 så har vi ju klart för oss då förutsättningen som har fått den här konklusionen med folket som har drabbats av den här ledarens vrede. Och det här är ju den delen då som är själva Hitler-ranten. Die gesamte Generalität ist nicht weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen. För varje mening så tar ju Hitler längre och längre och längre och den här paranoian växer. Och vad förväntar vi oss då i akt 2? Jo, den här konflikten som trappat upp tills det kommer ett klimax. Den totala vändningen har ju förstås kommit när Hitler konstaterar att folket ska dränkas i sitt eget blod. Sie werden saufen in ihrem eigenen Blut! Berättelsen är effektiv, både i spel och regi. I scenens öppning har Hitler glasögon. Han ser kartan och sina officerare. När han tar av glasögonen blir han i en mening blind. Han ser inte längre det uppenbara, det alla vi andra ser. Att Hitler sitter ner när de andra står speglar hans underläge. Sammantaget är scenen en tydlig gestaltning av Hitlers inre konflikt. Konsekvensen när den nya krisen dras till sin spets heter då culmination point, vilket ju i det här fallet blir, vad är konsekvensen av att kriget är förlorat? Hitler formulerade, jag tänker inte kapitulera, inte fly, hellre dör jag. Aber wenn Sie meine Herren glauben, dass ich deswegen Berlin verlasse, irren Sie sich gewaltig. Eher jage ich mir eine Kugel durch den Kopf. Efter culmination point så har vi den sista punkten som motsvarar inledningen och som en avslutning och som också heter resolution eller katarsis om vi pratar
Aristoteles. Där vi helt enkelt ger en bild av den, hur ser den ut, den nya världen, den nya balansen efter den här stora förändringen som vi har genomgått här bara på någon, vad är det, några minuter. Och här är det tydligt och enkelt berättat med att deras ledare som satt framför dem och de styrde dem i början, de står tysta runt honom och han bara säger, gör vad ni vill. Från sig var sig var. Hitler väljer undergången framför förhandling med fienden. Och det har man dratt den nya situationen där man accepterar att kriget kommer förloras till sin spets. Restaurang Högvakten, en ljum sommarkväll 1937. Det dricks grogg och dansas jazz. Folk verkar glada och obekymrade för framtiden. Ingen anar att om 2 år kommer Europa stå i lågor. Orkestern är på ovanligt gott humör, framförallt trummisen. Ikväll har han lösnäsa och ditlimmad mustasch. Karikatyren är träffsäker och folk skrattar. Det är ju den där humorbefriade rikskanslern Hitler, pajasen. Men skratten kommer fastna i halsen och karikatyrerna förändras. Men kombinationen snedlugg med en liten fyrkantig så kallad tandborstmustasch kommer dock för alltid bli symbol för den personifierade ondskan. En skräck som bara kan tuktas med humor. Själv skulle Hitler förändra sin look många gånger under åren. Som riktigt liten, dåligt klippt pottfrisyr och förundrad blick. I 16-årsåldern lite mer bohemisk framtoning. Konstnärsrufs, kokett kravatt och smal mustasch. Under första världskriget odlar han slokmustasch, precis som sin idol Bismarck. Tandborstmustaschen blir mode efter första världskriget och fungerar som en tyst protest mot Wilhelm den andres tvinnade hästskomustasch. Wilhelm var ju han som sades vara skuld till att Tyskland förlorade första världskriget. Karikatyrerna som dyker upp i slutet av 20-talet skiljer sig en smula från dem efter kriget. Mustaschen är inte lika dominerande och Hitler är lite tjock och grislik. Men det ska förändra sig. Så här får man till exempel lära sig teckna Hitler i en amerikansk tidning från 1941. Och så här. Och nu börjar vi känna igen Hitler-karikatyren som vi är vana att se den idag. Inget annat ansikte i historien har blivit så ikoniskt. Idag räcker det med en antydan till fyrkantsmustasch och snedlugg för att få kattor, hundar, insekter, tryckknappar och hus att likna Hitler. Här är till och med en navel som ser ut som Hitler. För den som vill bredda Hitlerhumorspektrat lanserar vi här med en ny Hitlerize-me-app med alternativa Hitler-utseenden. Bebis-Hitler, ungdoms-Hitler och den klassiska diktator-Hitler. Ta en valfri bild, applicera och simsalabim, glädje och skratt. Intresset för andra världskriget och framförallt Hitler tycks aldrig sina. Ansvaret för det läggs ofta på populärkultur och media för att de fortsätter att ta upp ämnet för att man vet att det lockar. Hitler mytifieras och kommersialiseras. Han blir till en saga. Och frågan är om de här parodierna är del av samma trend eller om de är ett ärligare försök att konfrontera ondskan. Ja,
Jag tvekade väldigt att överhuvudtaget gifta mig och flytta till Tyskland, därför att jag var uppvuxen med en föreställning om att tyskarna är ett otäckt folk och en känsla av en tysk kollektivskuld för vad som hade skett i Tredje riket. Vi är inte färdiga med Hitler på länge än, heter en av forskaren och författaren Barbara Eberans böcker. En av flera där hon behandlar europeernas förhållande till Hitler. Barbara Ebran växte upp i Stockholm. Som ung student träffade hon sin man Kristoff från Tyskland. 1959 flyttade de till Hamburg. Det var verkligen torrt. Ja, det är mycket torrt. Hitler var närvarande överallt, men man kunde inte tala om honom. Det var totalt tabu. Och dessutom fick jag skuldkänslor. Jag mådde verkligen inte bra. Jag förstod själv inte varför jag skulle ha skuldkänslor. Jag som var uppvuxen som svensk flicka under kriget i Stockholm. Och för mig var det ett personligt behov av att söka svar på mina frågor. Hur ser du på att man skämtar om Hitler idag? Alla dessa parodier som ligger på nätet och kopplade till filmen Der Untergang till exempel. Jag ser det som en reaktion på den Hitlermyt som har skapats. Hitler har ju alltid varit en mytisk figur. Under 20-talet så var han en tysk messias som skulle frälsa det tyska folket från nederlagets ondo. Under Tredje riket så var han en gudalik führer som skulle leda dem in i paradiset i det storgermanska rasrena riket. Och när han då inte gjorde det utan förde det in i helvetet så blev han en demon. Men han har förblivit en mytisk figur, och det är det som gör att han fortfarande präglar västerlandet så starkt. Nej, han är liksom han är en inkarnation för det onda, och det är det som yngre generationer protesterar mot och som försöker göra sig av med detta mytiska tryck som ligger över västerlandet. Det här är alltså Nikolajkyrkan som förstördes under andra världskriget. Ett ominnescentrum som visar bilder ifrån kriget och även från förintelsen. För Barbara är det helt logiskt att vi 68 år efter Hitlers död fortfarande sysselsätter oss med honom. Det är för att vi i västerlandet inte är beredda att verkligen se vårt medansvar för att förintelsen kunde ske. Nej. Efter kriget, när dessa bilder från de fria koncentrationslägren gick jorden runt, blev alla så förfasade och att alla slog ifrån sig allt ansvar. Och en holländsk journalist har sagt, efter krigsslutet hade ingen tysk varit nazist och i alla andra länder hade alla varit motståndare mot Hitler. Och då började detta efterkrigshyckleri som jag ser som anledning till att inte vi har kommit vidare nu. Mytologisering av demonen, alternativt satirer över en löjeväckande galning. Psykologiskt sett bottnar båda förhållningssätten i kollektiv skuld över förintelsens trauma. Och det gnagande obehaget över tanken att opportunism och grymhet kan finnas hos oss alla. Hitler har blivit en symbol för det onda som vi människor kan göra varandra. För det onda rätt och slätt. Och man kan se att i vår sekulariserade västvärld så har han fått överta den roll djävulen hade i mer kristligt präglade tider. Och att han därför blir en projektionsyta för allt vedervärdigt som vi själva inte vill kännas av. Alla människor har goda och onda sidor inom sig. Och är det så att man inte vill kännas vid det och kännas vid de onda sidorna i sig själva, så måste man projicera dem på någon. Och det Hitler är en utmärkt projektionsyta. I bestsäljaren Er ist wieder da, han har kommit tillbaka, vaknar Hitler till liv år 2011 och får genast stryk av nynazister som tror att han driver med dem.
Men han får stöd från samtliga politiska partier, ett eget tv-program och en ny karriär. En besk satir på dagens Tyskland. Och så liksom visar att mycket av det Hitler stod för, det skulle han kunna göra karriär på idag, i dagens Tyskland också. Man ser hur den yngre generationen försöker komma ifrån det moralistiska kravet på politisk korrekthet som har ställts. Man kan se, efter kriget hade krigsgenerationen ett behov av att demonisera Hitler. För om Hitler hade varit en demon och kommit över dem som djävulens verktyg och förfört dem, så hade de ju ingen skuld som vad som hade skett. Och mot det så reagerade krigsgenerationens barn. De klev upp på barrikaderna och krävde av sina föräldrar att de skulle sluta skylla allt på Hitler och verkligen erkänna sin medskuld i vad som hade skett då. Och mot det reagerar nu krigsgenerationens barnbarn och säger att vi kommer ju aldrig bli färdiga med Hitler om inte vi kan lära oss och se honom realistiskt som en människa, inte som en demon, och verkligen lära oss att skratta åt honom. Das war ein Befehl! Der Angriff steigert war ein Befehl! Skrattar du själv åt de här Hitler-skämten? Jag är inte road. Och är det så att den yngre generationen har behov av att skratta åt honom, så tycker jag inte att göra någonting. Förintelsen står på ett eget blad. Liksom. Men detta, att man visar att Hitler verkligen var en liten Würstchen, som det heter på tyska. Att han inte var någonting och att han verkligen gjordes till någonting av all den beundran som alla ville känna just för en människa som Hitler. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi ser det och att detta är en väg mot avdemoniseringen. Överallt här i Berlin så uppmärksammar man att det är precis 80 år sedan Hitler tog makten 1933. Mer än 120 olika projekt ska alla på sitt eget sätt försöka att säga vi får aldrig glömma. Frågan är bara hur man ska säga det här gamla så att det inte framstår som urvattnat eller som en schablon. Och det var ju precis det som filmen Undergången gjorde. De utmanade, jag till och med sparkade på vår invanda bild av demonen Hitler. Och det är väl precis det som också de här parodierna försöker göra.